Ja, god morgon, god morgon, god morgon. God morgon, Ivy. Ska du till förskolan idag? Inte nu. Vi ska ta frukost och sen är det dags för förskolan. Nej. Jo. Du ska faktiskt gå på förskola idag också. Inskolning av förskola. Nej. Jo. Skitgott. Jalen ska ju gå på en annan förskola tills han kommer in på din förskola. Nu säger jag välkommen till en ny jävla vlogg. Nu ska barnen göras i ordning för det är förskola idag och jag ska också göra i ordning för idag är det jobb på schemat. Direkt från Thailand, direkt hem i allvaret. Alltså vi kom från Thailand, direkt från Thailand så gick vi på 2 visningar och vi har blivit kär i 2 lägenheter. Och det här är jättejobbigt för att alltså, jag tror inte det finns någonting mer som stressar mig så mycket än så här budgivningar. Alltså jag blir så stressad och jag känner bara, du vet hur man lätt kan bli fartblind när de här budgivningarna drar igång. Och liksom mäklare som inte ens kan ge ett pris utan bara så här, vi ska se vad folk vill betala. Man bara, ja, eller är du professionell och ger ett pris? Vad är det accepterade priset? Jag blir stressad. Och idag tänker jag att vi faktiskt ska lägga ett bud. Och så får vi se vad de säger. Jag föredrar ju att lägga dolda bud för att inte trissa ut budgivningar liksom. Men ja, vi får se lite hur de godtar det. Ja, det är så stressigt. Det är så stressigt, eller hur? Det blir kramas. Det är det gosigaste som finns. Okej. Gud, mitt hår, jag hade liksom uppsatt igår när vi kom hem och nu är det liksom sprayat så det är liksom uppsatt fortfarande. Men nu ska jag gå ut i köket, bli sminkad. Vanessa är här och ska sminka mig, jävla lyx. Och sen som sagt är det jobb. Och sen som sagt, det är en stor dag för Jalen för han börjar förskolan idag så vi börjar med inskolning idag. Så idag tar John inskolningen. Vi går tillbaka till sin förskola som hon brukar gå på såklart. Ja. Va? Nej, lägg det inte där, lägg det utanför nu. Men har du verkligen, det är inte bara att du har tömt väskan där nu utan är det verkligen smuts? Är det verkligen det? För den där orangea är inte smuts. Ja, men gör inte så då. Gud, alltså jag vet inte, gör era män också så? Att bara så här, ni vet, tar bara en hel resväska och bara allt det här ska tvättas. Och då kommer säkert folk säga bara, men John kan ju tvätta själv. Och det kan han absolut göra. Men jag ville ha ansvar över tvätten så inget förstörs. John! Lägg av. Herregud, om ni undrar ballongerna där så är det för att John har nu blivit en stor man. Han är 29 år. Så han fyllde år dagen vi landade från Thailand. Nej, vi fyllde år igår. Jo. Ja, John vill gärna bli firad liksom 2, 3, 4, 5 dagar helst. Om vi säger så. Men nu ska jag som sagt gå. Jag ska göra en... Ja, nu kommer mat också. Jag har precis tryckt i mig en toast. Jag ska nog göra en till toast. För att, vill ni barn också ha pizzamacka? Ja. Ivy och jag har ju varit vakna ett tag så vi har faktiskt redan ätit en pizzamacka. Men Jalen har inte ätit den och jag ska nog ta en till för de är så jävla goda. Men som sagt, välkommen till en ny jävla vlogg. Nu ska Vanessa göra någon magic med det här ansiktet så jag vet inte hur vi ska lösa det här. Hej darling. Hej darling! Kan du lösa det här? Det tror jag att jag har resurser. För det behövs. Alltså 2 prego ladies. Vilken vecka är du i? Tidigt och jobbar. Nej! Vilken vecka är du i nu? 24? Ja, jag vet ju inte vad jag är. Nej, just det. Alltså det är så jävla sjukt. Jag vet fortfarande inte vad jag är. Men säg att det är ditt 3:e barn utan att säga att det är ditt 3:e barn. Ja, jo tack. Inte koll på veckan. Nej tack. Jag sitter så slaviskt med appen och bara... Ja, du vet ju vilken frukt. Ja, exakt. Jag har ingen koll. Fortfarande inte. Jag ska till på ultraljud på fredag. Så då får jag väl äntligen svar på vilken vecka jag är i. God morgon. Hur är ansiktet då, Ivy? Nej men har du så klistermärke? Ja. Fräsch. Jag känner mig mer sliten än någonsin faktiskt. Vad är du jättebrun? Och det jobbiga nu när man är gravid och man är i solen. Trots att jag har keps hela tiden. Jag har 50 skydd. Jag får så mycket pigmenteringar i graviditeten. Att det blir en solresa direkt efter. Det förstår ju både du och jag. Absolut. Alltså det här med att ögon rinner. Alltså varför har jag blivit sån kärring? Elin, rinner dina ögon också eller? Jag blev så jävla gammal. Fy fan. Men hur som helst, barnen är lämnade på förskolan. Eller inte Jalen. John skulle ta inskolningen idag, vilket jag är så blessed med. Jag tar inskolning imorgon och så kör vi lite varannan dag nu. Men alltså jag är så taggad. John skrev precis, han bara... Hans lärare är colombian, pratar spanska bara. Perfekt.
Toppen. Men nu ska jag vidare för att jag ska få äran att gå in till Desennios kontor. Alltså det bara rinner i det. Alltså vad är det frågan om? Och så kan man inte dra heller för man har smink så då blir det också så här. Det får rinna på här nu. Kan vara också att jag är väldigt lycklig just nu för jag ringde precis banken om ett lånelöfte och de sa att det är inga problem, vi löser det. Gud toppen, då ska jag liksom lägga ett litet bud här snart också. Med det sagt har jag fått äran att få gå förbi Desennios kontor. Alltså tänk så här, Decennio och jag har jobbat med varandra i så många år. Jag minns när jag köpte min första lägenhet i Årsta, satte upp mina posters och Decennio har alltid varit ett självklart val. Och det är det jag vet att det är för många av er också. Och jag ska berätta om en ny tjänst de har. Eller egentligen inte så ny, men det är en jävligt fet och lyxig tjänst som de erbjuder. Den heter Art Advice. Ni kanske är som mig att man bara så här, vad gillar jag för stil egentligen? Alltså ni vet att man köper massa tavlor och sen bara, men det här passar inte hemma hos mig. Du vet, det kanske är så att ni ser på mina Decennio-inlägg och bara, de där tavlorna ska jag köpa. Så kommer de hem till er och bara, men det här var inte min stil. Exakt, jag vet exakt hur det är för jag har kopierat så många och bara, jag ska exakt som den här personen. Och sen kommer det hem till mig och bara, det funkar inte. Och därför finns den här tjänsten då, Art Advice, som ger personlig rådgivning till er. Ni fyller i ett formulär, ni behöver ge information till Decennio. Till exempel kanske lite bilder, lite inspo-bilder, lite mått på era väggar. Och sen kommer de med personlig hjälp, det är ingen jävla AI här, utan det är personlig hjälp. Där de kommer ge er tips och tricks vad ni ska handla och vad ni ska tänka på i just ert hem. Och självklart har jag även en kod. För Klara med stora bokstäver ger er just nu 45% rabatt på posters och 20% på ramar och canvas. Och även då om ni fyller i det här formuläret så finns det en liten rad som heter meddelande. Om ni även skriver in där koden Klara med stora bokstäver, då vet de. Aha, det här är Klaras följare. Det här ska vi kika på direkt. Där kan ni alltså skriva in det och då får ni ta del av den här otroliga fucking tjänsten. Snart ska vi även gå hem till min följare där jag ska få styla. Och vi har valt ut lite posters, jag och Decennio tillsammans till den här följaren. Innan vi besöker henne så ska vi alltså gå upp till Decennio nu. De ska berätta om tjänsten och vi ska få se hur Desennios huvudkontor ser ut. Fett! Nu kör vi! Gud, det är alltid roligt att gå till ett sånt här stort, riktigt kontor. Hej! Klara, trevligt. Välkommen. Tack! Det här känns ju hur fett som helst. Gud, alltså jag gråter inte utan det är verkligen blåstämt. Det är okej, jag förstår. Det är lite rörande att komma hit. På ett riktigt kontor. Ja, exakt. Ett riktigt kontor med massa folk. Ja, exakt. Men alltså, wow, vilket jävla kontor. Ja, runt 100. Va? Sen har vi folk som jobbar i Tjeckien också på vårt lager. Men gud! Så vi har... Gud vad fina! Ja. Men jag dör! Ja, jättefint. Det här är vår största canvas storlek. Jag älskar i den här. 100. Eller nu filmar inte den. 140. Finns den inne nu? Det gör det. Självklart. Älskar den! Ja, visst är den fin? Men det är en canvas, ja. Det är canvas, precis. Och de flesta av liksom, stora canvas har vi ju i posters också. Så att det är liksom, men det är ju väldigt Den var härligt ju med helt canvas. otrolig. Ja, här kommer vi in i våran art-ateljé. Gud! Nej men alltså det här var ju helt otroligt. Men vad är det här för Det här är otroligt? ju liksom, det här Men gud, det skapade är vi. små godisar. Ja, det är ju, vad heter de? Jag vill äta dem. Ja, smaka, slicka. Men vänta, vadå? Det finns en sån här tavla att köpa? Den här finns ju inte att köpa liksom med de fysiska godisarna. Nej. Utan det här, men den finns att köpa som tryckt. Men gud, vilken jävla tavla. Ja, men det här är väl lite kul för vi gjorde det här ett projekt för några år sedan. Helt Men fantastiskt. Ja, det är ju här liksom all magic happens. konst. Ja, all konst skapas här. Och här har vi lite original som sitter uppe som sen skannas in för liksom print. Förlåt mig, jag vill ha allt. Alltså det här var det vet. finaste jag sett. Här har jag förberett lite. Men får jag fråga, du har satt ihop den här, till exempel den där viben som är i det hörnet där. Det här har du satt ihop. Ja, just utifrån vad din följare liksom är. Vad duktig du är alltså. Ja, tack. Nej men alltså jag Det är blev så det jag jävla jobbar med. imponerad av hur man kan det. Alltså Ja. jag kan inte sånt här. Alltså Nej, jag men- får inte ihop det. Alltså jag tycker till exempel att sätta Ja. ihop en tavelvägg är Ja. jättesvårt. Och få ihop den rätta stilen med ditt hem, allting ska ju liksom Ja. stämma. Exakt. Vi har ju lite canvasar som vi har plockat fram. Det här är från
en av våra nya seasonal editions Ja. som precis har släppts. Nej, den där var otrolig. Ja, den är så fin. Också jättefin och liksom Ha liggande. köra liggande. Så Jag den är älskar. Liksom, ja, jag älskar den här. Den En där är ju... jättehärlig liksom abstrakt. Alltså en grej som jag kan tycka, så nej den där är helt otrolig. Ja, En grej som jag kan tycka, när man ser det här bredvid, och det hade jag nog inte kunnat tänka ut själv. Nej. Så osmart jag tänkte jag säga. Men när man ser de här mörka och ljusa träramarna ihop så ser man ju att det är väldigt fint att mixa. Det är jättefint att mixa. Jättefint. Ja. Och det är väl det som är så här, jag tycker inte man ska liksom vara rädd och testa. Nej. Så, Sanna, du ska få styla hela mitt hem. ja. Alltså det är det enda jag vill nu. Låt mig få kamma Ja, bara. alltså gud, jag vill att du stylar allt. Alltså det här är det finaste jag har sett i mitt huvud. Och jag tror att i mångas huvuden så kan det vara lite så här att man måste ändra hela ens hem. Alltså alla möbler och allting för att få en ny känsla. Ja. Men posters och liksom canvastavlor generellt, det gör så en jävla stor skillnad för ett rum. Stor skillnad. Också vad man typ väljer för ram. Jag har liksom ändå valt att gå lite mer på trä för att få in det mjuka. Varma och... Och, ja, för att skulle man välja liksom en svart ram till, det kan man ju göra, då det blir mycket mer kontrast och en mer hårdare känsla. Nej, du har gjort det helt rätt. Gud, jag älskar allt. Och jag älskar den här också Den här tillsammans är så med de fin. här liksom Jag älskar trä... det här blåa. och Älskar. lite- Ja, men jättehärlig. Gud, du är så duktig! Ja, men tack. Alltså alla som kan sådär, jag blir så imponerad. Men för de som sitter här nu och tänker så här, vi vill göra om lite hemma. Vi vill också kanske ha en tavelvägg eller bara generellt nya liksom, tavlor på väggarna. Hur går man tillväga då för att få din personliga hjälp? I höstas så startade vi Art Advice, en gratistjänst. Det är helt sjukt att den är gratis faktiskt. Det är faktiskt helt sjukt. Du bara, den kommer inte vara det så länge till. Vi får se hur många som hör av sig. För att kontakta oss går du in på desenio.com och i menyn så kan du hitta Art Advice. Om du går via datorn så längst ner i Flikarna där. längst ner. Scrolla. Ja. Där fyller du i ett formulär. Vi Mått. vill ju ha mått, vi vill ha vilken typ av konst tycker du om. Men vad är det passar här? in i Vad ditt säger man då? Om man vill till exempel ha det här. För det här hade ju jag velat ha. Ja, men jag tycker väl att det här ändå är ganska skandinaviskt. Ah, okej. Och nedtonade färger, liksom, lite mer muted än att det poppar. Liksom. Men minimalistiskt, skandinaviskt. Nej gud, jag är helt såld Ja. här, typ. Jag vill ha Man exakt märker det här. Ja. Men alltså gud, nu blev jag så taggad på att flytta Ja. ännu mer nu. Och sen så skriv in liksom vad man vill ha hjälp med, vilket rum. För det kan ju också avgöra om det är ett kök eller om det är... Får man hjälp med fler rum eller är det ett rum man Man hjälper kan till? få hjälp med fler rum. Och inspirationen skulle ju då Ja. kunna vara till exempel den här videon då, om de tyckte om det här. Ja, till exempel. absolut. Eller det kan ju vara om du bara gillar eller du har sett den här posten bara, den här vill jag ha, och vill du ha en tavelvägg runt den här så Är det det ni utgår ifrån? då utgår vi från den och sen så här, ja men beroende på. För skriver du att du vill ha färg, det är ju jättesvårt. För det kan ju vara poppiga färger. Kan eller det så vara till är exempel den där färgen med godis? Eller det är ju tavlor med godis. Exakt. Om jag tänker bara rent rationellt nu så tror inte jag att den här tjänsten kommer vara kostnadsfri så länge. Jag skulle säga passa på om ni vill ha den här proffshjälpen. För att den kommer säkert kosta. Tror jag. Ja, säger men- bara. Vi ska ju faktiskt nu bege oss till min kära följare och styla hemma hos henne. Då ska vi då ta med dessa tavlor. Nej men då tar jag de här otroliga tavlorna. Jag ska få in det här i bilen. Elin, du kommer snart få lägga ner kameran och hjälpa mig kan jag säga. Ja, jag Nej tror men att, då börjar vi bära. Vet du att den här flaskan har jag också satt lite ljus för jag tycker flaskan är så Den fin. är så fin. Det Den är så roliga fin. här, alltså allt det här är ju liksom, har ju blivit posters. Typ den här No Rain, No Flowers, den är liksom rosa, grön, alla möjliga färger. Det är mycket som sker efter det har skannats in i Ja, jag dator. fattar. Men sitter så- alltså era konstnärer och målar det här? Ja. Det här är någonting som jag verkligen vill få med. För Ja. att jag tycker det är så jävla fett. Det är så mycket mer bakom än bara liksom snabba prints på en hemsida. Nej, jag är så imponerad. Ja, men det Och är... inspirerad. Ja, En riktig jävla självklart. ateljé har ni. Ja. Ja, den ska visas upp. Visst. Så, från då huvudkontoret
ett hem direkt till Ingrid som bor här helt själv. Du pluggar. Ja, Vad gymnasiet. pluggar du? Går ekonomi. Tredje vilken året. skola? Anna Whitlock. Men vänta, stopp nu. Så du går 3:e året och bor själv? Ja. Har du köpt den här? Ja. Men hur fan har du köpt den? Ja, alltså jag har jobbat typ 100% väldigt länge och sen så har jag fått hjälp lite av familjen. Är du 18? Fyller 19 om en vecka. Nej men det här är det sjukaste jag varit med om. Men alltså du har köpt en egen lägenhet och är liksom 18 år. Det är faktiskt det sjukaste jag har hört. Det är sjukt imponerande. Men vi har faktiskt tänkt att styla lite hemma hos dig idag. För du hörde ju av dig och bara, jag behöver tavlor. Ja. Vart är det du har känt framförallt att du behöver tavlor? Alltså både i sovrummet och i vardagsrummet. För det är så kallt. Jag har liksom ingenting. Och det gör så jävla mycket, nu har vi pratat redan om det, men det gör verkligen så mycket att bara få upp lite tavlor på väggen, få lite mer personlig 100%. och lite typ värme ärligt talat. Alltså bara så här, den här liksom ombonade känslan. Ja, men det är lite personligt liksom. Exakt. Sovrummet här då, hur stor är den här lägenheten? 43 kvadrat. 43 kvadrat och den är väldigt bra planerad. För du har ju ändå ett sovrum separat. Lyxigt, herregud. Jag har ju då planerat tillsammans med Desenio lite olika tavlor som ska upp här. Och då har vi ju tänkt lite där, vi har tänkt lite här liksom. Men jag tänker, ska vi slå oss ner först? Vi gör och så det. kan jag visa inspirationen och tavlorna som vi har valt. Det blir super. Är det här de här dadlar med chokladbollsmak? De är så goda. Vad är det för smak då? Kanelbulle. Va? Alltså det är mina två favoriter, jag älskar dem. Den här chokladbollen var helt galen. Visst. Jag gillar inte chokladbollar. Men de där. Vad är det för sjuk människa som inte gillar Jag chokladboll? gillar inte choklad. Men de där. Gillar inte det? Nej, alltså okej, jag gillar Marabou, men liksom så här kladdkaka, choklad, allt i min bakverk. Gud, vi kan verkligen inte vara vänner, Ingrid. Nej men gud, det driver du med mig. Är det några andra som inte gillar choklad? Men min bästa kompis är likadan. Så vi, där Det är bondade därför ni är bästa vänner. Ja. Man bondar på det här djupa planet också. chokladen. Åh, herregud. Ja. Du skickade in lite inspiration till oss. Och jag hoppas nu att du blir glad över det vi har valt. Ja, det hoppas jag va. Framförallt det Sanna har valt på Desenio. För hon är så duktig på att sätta ihop just lite tavelväggar och lite färger, matchningar och lite allt sånt. Och jag tänker att vi ska börja direkt här i vardagsrummet. Är du singel förresten? Ja. Alltså, Det är Caspia. ja, jag... Varför dejtar inte du Caspian? Nej men alltså jag har följt honom på Instagram så länge. Oh my god, driver du med mig? Men det här kan inte du säga. Jo! Ska inte ringa det? Men gud, varför har du inte lagt in en stöt? Nej men vi är Nej. lite olika ligor. För det första, om han svarar nu, Ja. då vet man att han skolkar. Han ska du ha. Ja. Ja! Så vi blir familj på riktigt, Ingrid. Vad fan det Och då här? kanske jag får lära mig äta choklad så att vi liksom... Ja, det måste du. Det måste du. Men han kanske inte gör det. Han kanske inte... Kanske där vi också bondar. Han äter choklad. Caspian äter allt, men han svarar inte heller. Så att där har vi inte något Nej, gemensamt. det blev inget. Det blev inget tyvärr, jag är så ledsen. Men det blir tavlor för dig, Ingrid. Men okej, singel, 18 år, egen lägenhet, driftig som fan. Gud, det här blev en liksom... Kom och dejta mig. Det var mer... Hon har inte bett om det här. Du har verkligen inte bett om det här. Det enda du bad om var tavlor och det ska du fucking få. Den här är den tavlan vi har tänkt här. Och det här ska jag faktiskt säga att det här är min personliga favorit. Alltså den är magisk. på Visst är riktigt. den magisk? Den är... Canvas-tavla med den här träramen. Den ser så jävla, får man säga det, dyr ut. Men den ser liksom lyxig ut. Visst ser den lyxig ut? Alltså jag tycker att den ser så jävla... Alltså man har sålt både njurar och lever för att ha råd med den här liksom. Om jag bara håller typ sådär, vad tror du om... För det första, gillar du att ha den över soffan? Tycker du om viben liksom? Det passar jättebra. Ska Alltså, jag trycka? nu har vi bara satt sån här tejp under. Ja. Den här kanske du får faktiskt spika upp sen. För den är så jävla dyr. Alltså om den här faller ner på golvet Då så... är du körd. Alltså, då jävlar har vi ett problem kan jag säga. Alltså jag älskar de här canvas-tavlorna med träramar. De är så fina. Nej men alltså wow! Ja. Det är verkligen, alltså det här, det var det som behövdes. Eller hur? Ja. Så kände jag när Sanna visade allting. Jag bara, det var exakt det jag menade Sanna. Det var exakt det. Alltså, du vet, för du vet, man vet ju vad man gillar. Men det är svårt att hitta vad man gillar. Ja men alltså, precis, alltså jag vet ju alltså min tanke när jag tänker. Exakt. Men sen så här, det ser inte ut så ändå. Exakt, det är samma hos mig. Den här har varit klockren. Alltså älskar den. Den är faktiskt magisk. Okej, vi går vidare till det här hörnet. Min vision nu då, en bild som jag har gått efter, eller som Sanna har skickat då. Ja. Det är ju då att vi ska ha en liten tavelvägg här. Vi ska fortfarande köra på de här jordnära färgerna, men en litet inslag av blått. Det var det jag skrev. Jag älskar blått. Exakt.
Den här ska ju typ vara här. Ska den vara på kanten av... Hur är det tänkt? För att jag menar, vi ska få upp en till. Det måste ju nå. Det får inte gå in i taket. Då sätter vi den här. Alltså, Nu sätter jag den. Ja. Jag gör det nu. Är den rak nu då? Jag älskar den här faktiskt. Ja, men alltså, jag älskar den blåa färgen. Det är alltså... Men den här är ju inte rak, Ingrid. Va? Den är ju Ja, det är så. verkligen sned. Den är ju verkligen så. Men vi kör på. Ja, det var ju tur att det bara är klister ändå. Så att du faktiskt kan ta... Men gud, den är så sned, Ingrid. Den är ju jättesned, Ingrid. Men om inte jag såg det så kommer jag inte se det sen. Nej, så. Okej, är den rak? Du kanske inte ska lita på mig. Okej, när det gäller- tryck här nu då. Tryck här nere. När jag står här så utgår ju jag från tavlan jag har hängt upp här nu. Ja. Så då inser jag ju, det är någon av dem som är sneda nu. För det är ju inte Men det rakt måste vara där. den, för den här... Klart. Vet du vad, det här blir skitbra. Jag tycker vi gör ett jättebra jobb faktiskt. Good Faktiskt. fucking job. Oh my god, alltså det här är typ första tavelväggen jag sätter och jag fucking nailar allt. Förutom... Den och den som var sen. Förutom alla tavlor de är sneda, men alltså, Men alltså... stilmässigt, wow. Jag älskar den. Jag älskar. Okej, jag vet att jag sa att min favorit var den över soffan. Ja. Det är fortfarande en favorit, men den här är fan snäppet efter. Jag älskar ramen också. till det. Älskar! Den här hade vi tänkt att ha liksom liggande här. Vi kör. Nu är det du som håller koll på om det blir rakt igen då. Ja. Vad tror vi höjdmässigt? Ja. Men nu säger du ja till allt. Nej men... Kan du hålla en gång då? Ja. Ja, jag låter exakt likadant. Vet du vad, jag tänker vi kör där. Är den rak? Då gör jag det. Tryck! Ska jag trycka? Ja. Alltså den här är jättefin. Nej, alltså jag älskar den här. Ja men alltså ramen gör också mycket. Alltså mörka ramen. Ja, och den fångar in liksom tavlan så jävla fint. Okej, skitnice. Sitter den? Jag älskar den här. Den passar Alltså, verkligen. skitbra. Jag har även tänkt en liten minitavelvägg där. Ja. Den första som jag tänkte, Ja. tänker jag att vi ska fästa liksom här. Alltså Alltså- förlåt, men vi börjar bli riktiga proffs på det här, du och jag. Ska vi jobba med det här istället? Ja men typ. Alltså, Jag slutar med Mika och du jag slutar med det här andra. slutar med det andra. Nej, det här blir asnice. Älskar. Alltså det kommer bli så bra. Okej, hämta de två andra. Okej, sen är det de här då. Så det är fortfarande lite så här jordiga, dova färger. Ja. Så sen tänkte jag den typ här. Jag fäster den så kanske. Men inte lite väl långt ner. Jaha, är alltså det? tänker när man sitter. Tänk när du sitter och sminkar. Eller jag då. Ja, men vadå, det är ju en tavla. Ja, men då sätter vi den här då. Men jag är kort så att liksom det... Jag fattar. Okej. Och sen har vi då den. Alltså, lova mig att du kollar sen så att de sitter. Ja. Lita inte på mig där. Nej, det där vart inte bra. Ingrid, nu tycker jag vi satte den här för högt jämfört med den. Men det blev inte dåligt. Nej. Jag gillar det. Nej, jag tycker att det har varit lite stor skillnad här. Men det gör också lite att så här, det... Personligt. Ja. Nej men jag gillar det. Personligt. Jag älskar det för att det är också så här. Det blir inte samma skillnad heller. Då gör det lite mer så här. Ja, jag fattar. Om jag var du hade jag kanske sänkt den där lite. Eller höjt den där. Om jag spikar upp då så kan jag 100%. Ja. Ja. Okej, sista tavlan tänkte jag den här. Också så fin. Visst är den det? Ja, det gör hela väggen till någonting istället för bara... faktiskt. Jag älskar det. Ska jag trycka? Ja. Okej, du får hjälpa mig. Ja, den här. vänta. Alltså förlåt, men det här blev så fint. Ja. Nu vart det verkligen, det här hörnet blev liksom levande på ett annat Ja men sätt. det, alltså hela den här liksom korridoren har bara varit så sjukhus. Jag älskar det. Jag tycker att vi gjorde ett skitbra jobb alltså. Jag håller med. Good fucking job. Och är ni också intresserade av att fräscha upp lite hemma, så som sagt, glöm inte koden KLARA med stora bokstäver. Då får ni alltså 45% rabatt på posters, 20% på ramar och canvas. Och kom ihåg nu, om ni också vill ha hjälp av proffsiga Sanna, så skriver ni in i det här formuläret som är länken i beskrivningen. Och på meddelande där så skriver ni också in koden KLARA. Nu är det dags för mig att åka hem och hämta barn på förskolan och höra hur det har gått för lilla Jalen. Oh my fucking god. Det är igång. Jag kan säga så här, vi la ett dolt bud. Säljaren nekade det för de vill tydligen inte köra dolda bud. Jag måste bara säga en grej. Den här mäklaren tycker jag är lite skum på riktigt. Det känns som att dolda bud, jag har typ inte fått lägga budet ens. För hon har typ sagt i princip att så här, nej. Jag bara,
Men jag vill lägga ett dåligt bud. Jag har typ inte fått det. Nu känns det som att hon har golat ner mitt bud till en annan budgivare. För han lägger då... Vänta, nu ringer hon. Vänta, nu ska vi se. Ja, hallå? Ja, nej men det har varit svårt för mig att lägga bud hur som helst. Nu var det massa så här information eftersom jag nu la första budet. För det gick inte att lägga som sagt dolda bud och de ville ha en öppen budgivning. Och det var exakt det här jag och John ville undvika. För man blir så stressad av budgivningar och det är lätt att bli fartblind av budgivningar. Att man bara så här, man budar och budar och budar och sen till slut bara så här, men gud, alltså det här blev typ dyrare än vad man hade tänkt liksom. Så jag tycker det är jättestressigt. Så nu blir det hela tiden så här, nytt bud, nytt bud, nytt bud. Och jag är så här, vilken taktik ska man ha? Ska man höja, liksom chockhöja? Eller ska man höja lite hela tiden? Jag vet inte. Jag tycker det är skitjobbigt, verkligen. Nu får vi bara liksom ha is i magen och ta det lite lugnt. Nu la jag precis på ett bud på 100 000 över dem. Alltså, det här stressar mig jättemycket. Det stressar mig. Jag är verkligen kär i den här lägenheten. Alltså jag är verkligen kär i den här lägenheten. Och det värsta är att nu sitter någon mer och är kär i den här lägenheten. Och det stressar mig jättemycket. Åh herregud, alltså jag ser helt hemskt ut. Jag har precis satt ut mitt hår. Den här budgivningen, alltså jag blir sönderstressad. Alltså det här är det värsta jag vet. Alltså att vara med i en budgivning, det är det absolut värsta jag vet. För det är verkligen att hålla ens öde i någon annans händer. Budgivningen är i alla fall igång. Det är lagt 2 bud nu och jag bara känner så här, kan det vara över någon gång? Och det värsta är att jag känner typ att den här mäklaren inte vill stänga. Hon vill bara dra ut på det. Och det typ är så här, det här är en mardröm. Jag vill inte vara med i det här mer. Nej men alltså det är så hemskt. Det är så hemskt. Och jag vet inte hur vi ska tänka eller vad vi ska göra. Men ibland är det också bra att det tar lång tid. För då hinner man marinera det. Man hinner verkligen känna att vill vi det här? Så att man inte bara så här snabb liksom tänker någonting. Alltså och blir fartblinda som vi pratar om. Hur som helst, om vi släpper lägenheten lite. Jag fick precis ett sms från mäklaren som bara, nu tar budgivningen en paus för kvällen. Jag bara, vadå paus? Klockan är 19:30. Du är mäklare, vill inte du jobba och typ signa den här ikväll? Herregud. Ja, skitsamma. Det är nog bra. Inskolningen med Jalen har tydligen gått jättebra. Han tyckte det var jättekul. Han var dock bara där i 2 timmar idag med John. Samma imorgon. Och sen tror jag på måndag så börjar vi liksom lämna mer och mer. Det känns jättebra och pedagogerna var jättemysiga och jättesnälla. Och jag ska ta inskolning på fredag och tisdag. Och det känns också skönt för jag vill ju också lära känna pedagogerna och verkligen se hur de jobbar och allt sånt. Så det känns bra. Nu tänkte jag tvätta bort sminket, ta en dusch och faktiskt gå och lägga mig. Klockan är som sagt bara 19:30. Men jag är helt slut. Alltså jag är så jetlaggad och barnen är jetlaggade och de vaknar tidigt. Så att jag är så här, ögonen svider typ. Jag ska ta en snabb dusch och sen ska jag faktiskt gå och lägga mig. Med det sagt så säger jag faktiskt tack och hej hörni. Förlåt. Tack och hej hörni. Glöm inte koden hos Desenio. Hoppas ni uppskattade vloggen. Som sagt, länken är i beskrivningen precis som vanligt. Men koden som sagt har ni här även i erbjudandet nu. Så att glöm inte den om ni vill fräscha upp lite hemma nu inför våren. Och så håller ni tummarna för mig att den här lägenheten blir våran. Jag vågar typ inte tänka någonting. Men ja. Gud, det här är så jobbigt. Det här är så jobbigt alltså. Det är så jobbigt. Men vet ni vad? Vi hörs snart. Glöm inte att jag älskar er. Glöm inte att jag dör för er. Och vi hörs nästa vecka. Bye!